Det är dags för den traditionella Shetlandstypen i Globen. Det är dags som kommer, de är i gång och laddar. Det är klart att stötta fram, de jobbar sig genom starten. Det är full fart, nummer 4 ligger bra till. Nummer 3 jobbar sig upp genom svängen. Det går en riktigt fort, nummer 3. Det är nummer 4, det är nummer 7, nummer 8, nummer 2. 6 har vi där, nummer 1 går. 3 jobbar vidare, 3, 4, 3, 8.